Jag och Ida just på tåget. Vi har sovit i vår skola i natt. Vi hade ett föräldramöte. Först några föräldrar och så. Sen tog de hem och så sov vi över i vår skola. Jag och Ida sov tillsammans för att vi går i 2 olika klasser. Och klasserna också tillsammans. Jag hade i alla fall väldigt mysigt och trevligt i min klass. Tror jag Ida också hade. Ja. Men jag är väldigt trött för att man fick inte så mycket sömn. Vi somnade runt 3-4 och sen så 7 så var vi uppe tror jag. Vi har köpt chai latte och espresso. Cappuccino menar jag. Gott. Det är gott en tid. Jag tycker inte att det var så himla gott. Jo, det är skitgott. Jag älskar i alla fall chai latte. Ja, vad jag har köpt den här veckan. Det är de här. Riktigt snygga är de. Och så shame on me förresten. Men de kostar bara 29 kronor. Så har jag köpt den här. Den kostar bara 49 kronor. Supergullig. Jag har köpt den här halsduken idag. Faktiskt. Jag fick inte heller köpa något egentligen, men den var på rea. 50 kronor bara. Jag skulle köpa den. Outfiten då, ställ upp. Outfiten, nej men jag har inget bra på tillbaka. Nej, jag kommer i alla fall. Jag kör så här idag. Lite tantigt kanske, men det går bra. De här sydskorna tycker jag är jättesköna. Från skopunkten. Är det slut nu?